momento, ¿verdad? Fina tredjeplatser då. Hur kändes det här? Det känns bra. Kan du berätta lite om hur dagen och hiten har varit? Dåliga starten, men jag flyttar på ändå. Har banan varit svårkörd, tycker du? Nej, jag tycker den är ganska fin, fast den är jävligt stolpig. Hur ska du ladda upp inför nästa SM-deltävling i Ulricehamn? Jag vet inte. Jag kör serien. Stort grattis! Tack. Stort grattis till två andra platser då. Äntligen så är du uppe på pallen. Hur känns det här? Det känns ganska bra. Lite besviken på andra heatet bara. Kan du berätta lite om hur heaten har varit? Jo, första var helt okej. Jag hängde på Alvin och sen ramlade två gånger. Så blev jag en bit efter. Tycker du att banan har varit svårkörd? Ja, den blev lite stalp i andra, men det är ju bra. Hur ser planeringen ut för dig fram till Ulricehamn nu då? Jag kör ganska mycket sand och försöker få upp tempot i början. Tror du att det är en bana som kan passa dig? Oh ja. Då önskar vi dig stort grattis idag, så ses vi i Ulricehamn. Tack ja. Grattis till två superfina heatvinster idag. Hur kändes det här? Ja tack, det känns grymt bra. Kan du berätta lite om hur dagen har varit? Ja, jag har fått bra starter och tycker körningen funkar på bra. Så. Hur har banan sett ut tycker du? Ja, den har varit fin. De har gjort ett bra jobb. Så. Hur ser planeringen ut inför Ulricehamn nu då, så du ska kunna behålla de här placeringarna? Vi fortsätter att träna som jag har gjort och köra någon tävling kanske. Stort grattis till vinsten idag. Ja, tack.